Med vetenskaplig blick heter en engelsk serie för mellanstadiet. Och idag ska det handla om att hålla sig lagom kall. ...1954 var det en stor idrottstävling i Kanada. Maratonloppet vanns av Joseph McGee från Skottland, men en engelsman hade kommit in på stadion 10 minuter tidigare. Åskådarna tystnar, chockade, när Jim Peters kommer in på stadion. Nästan medvetslös av värmen och ansträngningen stapplar han fram mot målet. Om någon skulle hjälpa honom skulle han bli diskvalificerad. Han hade 65 meter kvar till målet, men han kom aldrig fram. Man måste veta hur man ska klara kroppstemperaturen om man tänker bli en löpare på allvar. Men hur håller sig djuren svala i varma länder? Det är inte så svårt om det finns tillräckligt med vatten som de kan plaska omkring i. Men varför blir de avkylda av vatten och lera? Och vad kan de göra om det inte finns vatten eller lera? Elefanter använder öronen för att hålla sig lagom kalla. Tidigt på morgonen är det lagom varmt för elefanten. Men när den tropiska solen går upp finns det risk för överhettning. Så den måste få bort värmen ur kroppen. Elefanten använder öronen till att få bort överflödig värme. Det varma blodet leder värmen upp till ytan på huden. Värmen avgår och avkylt blod strömmar tillbaka och gör elefanten sval och skön. Så varför har elefanten så stora öron? Och varför har ökenråttan så stora öron? Och hur är det med kaninerna? De har naket skinn inuti öronen. Värmekameran visar att skinnet är varmare än pälsen. Använder kaninerna också öronen för att hålla temperaturen? Hur kan människan undvika att bli för varm? Om man anstränger sig våldsamt, vad händer med kroppstemperaturen? Ju längre tid man springer, desto varmare känner man sig. Betyder det att temperaturen stiger? Man kan mäta kroppstemperaturen på många olika ställen på kroppen. Här mäter de den på huden och i munnen. Temperaturen på ytterhuden är lite över 32 grader och temperaturen i munnen nästan 37. Men vad kommer hända med temperaturen efter några löprundor till? Lägg märke till deras ansiktsfärg. Varför blir de så röda i ansiktet? Jo, men tänk på den varma elefanten. Blodet avkyldes genom att föra ut värme till huden. Människan fungerar på samma sätt.
När vi blir för varma så strömmar blodet ut till huden. Det är därför man blir röd i ansiktet och känner sig så varm. Så vad händer då med temperaturen på huden? Hudtemperaturen har gått upp till 35 grader, men temperaturen i munnen har knappt ändrats alls. I början av experimentet hade hela klassen en medeltemperatur på omkring 36,5 grader i munnen. Efter många turer i trappan gick den upp ungefär en halv grad. Hudtemperaturen var från början kallare, 32,5 grader, och gick sedan upp mer än 4 grader till 36,5. Det blev nästan lika varmt på huden som i munnen. Elefanten har stora öron för att kunna svalka sig. Stora öron ger en stor yta så de kan göra av med massor med värme. Men vad skulle elefanten göra om öronen blev mindre? Och varför tillbringar djur med mycket små öron, som flodhästarna, så mycket tid i leran? Människor har ju inte så stora öron som elefanterna har. Vad kan kroppen göra för att hålla sig sval ändå? En sak den kan göra är att svettas. Varför blir kroppen sval? För att man svettas. De flesta djur svettas inte. Hur gör hundarna för att svalka sig? Hur kan hunden bli kallare genom att flämta? Fundera på det och gör så här. Håll handen tätt framför munnen och andas ut långsamt. Det känns varmt. Håll nu handen 10 cm från munnen och blås. Hur känns det då? Vad är det för skillnad? Hur känns det att sticka ut tungan och suga in luft samtidigt? Blir det kallt för att tungan är fuktig? När man badar känns det ofta kallare när man har gått upp än när man är nere i vattnet. Varför gör det? Det måste bero på att kroppen är blöt. Kan det vara så att vattnet tar med sig värmen när det dunstar? Är det avdunstningen som kyler av huden? Om man tar 2 termometrar och sveper in dem i pappersservetter och fuktar den ena, så kan man ta reda på det. Men man måste blåsa luft på båda samtidigt om det ska bli riktigt rätt. Från början visar båda termometrarna en temperatur på 22,7 grader. Kommer fläkten att kyla av båda lika mycket? Nej. Termometern med den torra pappersservetten visar fortfarande 22,7 grader. Den våta servetten torkar i luftdraget
och när vattnet dunstar så tar det med sig värmen. Temperaturen sjunker och är nere på 20,3 grader och fortsätter att sjunka. Så allt som är vått kyls av när vattnet avdunstar. Kan det här hålla mjölken kall om du inte har något kylskåp? Man kan hålla vattnet kallt genom att förvara det i en oglaserad kruka. Man ser tydligt vad som händer om man häller i den här krukan som bara är glaserad på ena sidan. Man ser att vattnet tränger ut på den oglaserade sidan, men inte på den sida som är glaserad. Den oglaserade krukan blir alltså blöt på utsidan. Hur tror du det kommer sig att såna här oglaserade krukor kyler av vatten? Den här oglaserade krukan är en vinkylare. Hur kan den hålla en vinflaska kall? Om en häst slår i benet kan man se vad den har gjort sig illa. Benet blir varmt och svullet. Då kan man kyla av det med hjälp av ett svalkande omslag. Ett omslag av lerpulver och kospillning kan vara särskilt effektivt. Blanda lerpulvret och kospillningen och gör ett kladdigt omslag. Och lägg det sen på det onda benet. Meningen med omslaget är att det ska leda bort värme när det torkar. Men hur kan det fungera? När man just har bryggt te så är det oftast för varmt för att dricka. Men hur får man det att svalna snabbt om man har bråttom? En del häller upp det på fatet. Värmekameran visar att det är en bra idé, rent vetenskapligt sett. Teet i koppen är gult, vilket betyder att det är hett, medan det svalnar snabbt på fatet. Men varför blir det så? På vilka andra sätt kan man få en kopp te att svalna så snabbt som möjligt? En skolklass provar på vilket sätt man snabbast kan kyla av en kopp te. Det är en tävling och varje grupp får välja vilken metod som de vill ha. Så har de 5 minuter på sig och se hur kallt te de kan åstadkomma. Här försöker de med tvättsvampsmetoden. Och nästa par häller teet i en bläckmugg och ställer den i ett vattenbad. Och metallen kommer leda bort värmen och kyla av teet. We're going to use this fan so the air coming past will get blown into the tea and it'll cool it down. Well, if you blow cold air into the tea and it also bubbly, it can get all the heat, the hot air out and also cool the liquid itself. Så om man blåser in kall luft i teet så tar luften med sig värmen och kyler av vätskan. Och den här metallbrickan leder bort värmen från teet. De tänker också blåsa på det. Oh, 49.
Ours is 35 degrees. Ours is 45 degrees. 45. Yeah. We got 45. Vinnare blev de som använde metallbrickan. Genom att använda en stor yta och dessutom blåsa på teet så kylde de av det ända ner till 21 grader. Motorcykelmotorer blir mycket heta. Man måste få bort överskottsvärmen på något sätt. Skivorna på sidan ger en större yta mot luften. Kan de hjälpa till att kyla av motorn? För att ett kylskåp ska kunna hålla sig kallt inuti så måste det avge värme till luften. Baksidans kylelement har också skivor som ger en stor yta. Bilkylare fungerar på samma sätt. De har en väldigt stor yta för att kunna avleda värmen från motorn. Men hur leds värmen från motorn till kylaren? Motorns rörliga delar ligger inne i motorblocket. Värmen från motorn leds över till kylarvattnet som strömmar runt i blocket. Vattnet för med sig värmen från motorn, precis som blodet leder ut värmen på elefanten. Något som producerar ännu mer värme än en bil är ett kraftverk. För att driva de jättelika turbinerna eldas det här kraftverket med kol i stora pannor. Det är en väldig massa värme som man måste bli av med. Hur blir ett kraftverk av med all överskottsvärme? Kommer ni ihåg elefantens öron? Ett kraftverks öron är dess kyltorn. Att kyla av ett kraftverk är så viktigt att kyltornen är 100 meter höga. Mycket högre än kraftverket själv. Och titta hur det ser ut inuti. Mitt i kyltornet rinner en ström av varmt vatten. Annars är tornet en jättelik skorsten. Alldeles tom om man bortser från ångorna. Det heta vattnet strömmar ner och ut genom tusentals sprinklerventiler. En del av vattnet avdunstar och kyler då av resten av vattnet. Och där uppe ser man tjocka, virvlande ångmoln. Det är inte rök, det är vattenånga. Längst ner i tornet strömmar det avkylda vattnet tillbaka för att användas på nytt. Men vattnet är fortfarande varmt och ibland används det till fiskodlingar eller för att odla tomater. Det är inte bara vid idrottstävlingar som det är viktigt att hålla rätt temperatur. Om man nu vill springa ett maraton, vad är det man ska tänka på? Vad för slags kläder är bäst? Hur mycket ska man dricka? Och vad ska man göra när man väl är i mål för att inte bli för snabbt avkyld?